Eller jättebra. Oh my god. Minka, så här, det har faktiskt varit en dröm länge. Vi har lagt en foundation, en av mina favoriter, så det är Nude Sensation Fluid Foundation ifrån Isadora. Men det är bara för att det ska få en lite slätare och finare yta, och just den här mattar huden också lite grann. Men du har ju inte så mycket egentligen att dölja. Nästa steg blir helt enkelt att få lite tillbaka lite form på ansiktet. Där den naturliga skuggan skulle hamna lägger jag helt enkelt den här lite brunare färgen. Och du ser, det blir lite mer liv igen, för här blev det ju lite matt. Precis. Sand. Och för att få ännu mer levande känsla kommer jag lägga lite rouge också. Låtsas le lite, eller om du... Så där, lite på det här äpplet som det kallas. Det ser för att gå för långt ner, för lägger du för långt ner här kan det se bara för, nästan för naturligt ut att du är väldigt varm. Du målar dina ögonbryn. Jag målar dem inte alls, faktiskt. Mm-hmm. Jag tänkte faktiskt att vi skulle måla dem lite nu. Och har man väldigt raka bryn kan man alltid måla en liten böj på det. Men jag brukar börja med underkant av brynet för att sen sudda. Nästa steg, jag kommer köra på ögonen nu. Något som jag verkligen rekommenderar innan man lägger ögonskugga är att lägga en primer. Lättast att applicera primer med fingret. För då känner du hur mycket eller lite produkt du har. För du vill ha det ganska tunt men jämnt lager. Jag kommer börja med den ljusare skuggan. Och jag brukar dutta in skuggan för att fästa det bättre i själva primern. Den som är eftermörkare och jobba in det här. Och nu tog jag en lite mattbrun skugga och kommer jobba ut så att det inte liksom i globlinjen lite grann här. Det ramar in ögat väldigt fint och får det matta avslutet på sotningen. Nu när jag lägger med den här lite mörkare kommer jag rama in och göra locken mer färdig. Kommer jag rulla på lite mascara på det här. Jag kommer inte lägga allt för tjockt. Så nu tänkte jag köra på en ganska naturlig läpp också, för jag vill ha fokus på ögonen. Och då kommer jag använda en färg som heter så mycket som Brick Beige från Isadora. Så mycket du vill ha. Och sen tänkte jag smälla på lite glans på det här. Och då använder jag en färg som heter Nude Plum från Maquillage. Bara för att få lite mer rosa, för den andra var lite mer åt beige och lite mer glans och rosa. Ja, vad ska du hitta på dig ikväll? Ja, någonstans måste jag ju gå och visa detta. Verkligen. Visst är det så? Ja, jättekul. Ja, superfekt.